Kristin Kasperssons beslut för sitt utseende, nya ingreppet. Nu visar Kristin Kaspersen upp förändringen i utseendet. Kristin Kaspersen har gjort det mesta i TV-väg, Let's Dance, Fångarna på fortet, Nyhetsmorgon, Idrottsgalan, Melodifestivalen, Söndagsöppet, Vardagspuls och så vidare. Hon har alltid många bollar i luften. Nu driver hon den populära podcasten Nyfiken på, som i all sin simpelhet handlar om en person som Kristin Kaspersen är nyfiken på. Självklart har hon även ett liv utanför rutan också. Då är det familjen, diverse projekt och hälsa som är i fokus, något som hon gärna delar med sig av på Instagram. Kristin Kasperssons beslut. Nyligen var hon även en av alla kändisar som var på plats på den årliga mammagalan. Där strålade hon i sedvanlig ordning, tillsammans med vänner som Pernilla Wahlgren. Det var också på den här galan som Kristin Kaspersen passade på att göra något rätt oväntat. Kändisarna som anlände hade nämligen möjlighet att ta hål i örat, ett erbjudande Kristin nappade på. På mammagalan hittade en skylt där det stod här kan du ta hål i öronen. Sagt och gjort, så nöjd, skriver hon i ett inlägg på Instagram. Kristin om att åldras. Beslutet att ta hål i örat må ha varit rätt spontant, men när det kommer till att göra förändringar i utseendet är Kristin Kaspersen i normala fall väldigt försiktig. I en intervju med Svensk Damtidning har hon tidigare berättat att hon älskar att åldras och att hon inte planerar att göra något för att bli av med åldrandets rynkor. Min pappa berättade att han läst att sångerskan Marie Fredriksson sagt, jag välkomnar varje rynka för det betyder att jag får bli äldre, vilket jag tyckte var så klokt. Men jag dömer ingen för vad den vill göra med sitt utseende. Det viktigaste är att man känner sig fin och mår bra, sa hon då.